Och du bara gick med dig! Du, håll oss ängre! Du var så luden! Vad fan har du haft i fickan? Kastar du mina tepåsar? Mina tepåsar! Så här mycket blir det med! Man hörde ingenting. Nej! Manlig fris, är du som är släkt i stjärtålet eller? Vänta! Vänta! Okej. Nej, men skärp dig, skärp dig! Måste bara... Så! Ja, det är okej. Ger du dig nu? Ska du inte ha tröjan? Ja, om du ger dig. Ja, det är det jag med. Jag lyfter fan 110 kilo med benen. Alltid när jag gråter så kommer man att få det igen. Det tror jag inte. Jobba. Jävlar, kolla mina knän! Nu är ett gammalt sår. Är det din jacka där, Jesper? Är den inte skön? Jag har också sagt den här lukta. Jesper, du kan ändå inte starta. Nycklarna. Nycklarna. Jag kan putta på.